Jag köpte en gammal pråm utifrån kusten som hade varit en gammal mudderverkspråm. Och den byggde jag sedan. Så det var tanken från början att bo på den då givetvis då. Men sen så allt eftersom så tänkte jag, nu ska jag fasen göra något riktigt bra. Och då blev det faktiskt bättre än vad jag hade förväntat mig till och med. Och sen så blev det till och med så att jag åkte upp och sålde den då, för jag insåg att det här kan jag nog sälja dyrt också då. Det har alltid liksom varit mycket för att göra affärer oavsett. Första bolaget jag hade då höll jag på och sålde t-shirts med olika tryck på. Och sen sålde jag bildskärmsfilter och fläktregulatorer och hade ett bolag som hette Adergo Allingsås till och med. Alltså nu när man tänker på det efteråt, alltså vad vi höll på. Man hade ju alltid saker som man var tvungen att ta i då. Man gjorde ju inget annat än att jobba. Och den skulle jag nog inte ens önska min värsta fiende den tiden då faktiskt, som jag ska riktigt rannsaka mig själv då. Det var ju typ 5-6 år som det var full fokus bara på jobbet, dygnet runt, året runt. Jag sa till och med på julafton och mina föräldrar sa till mig att nu får du lägga ifrån dig datorn liksom. Så givetvis finns det att det där eldbadet skulle jag inte vilja gå igenom en gång till då egentligen. Men andra sidan, det var utvecklande också och man tar ingenting för givet heller. Jag får ju massa frågor eller mejl från andra som vill lyckas då. Och största frågan man ska ställa sig som entreprenör är vad är det som jag ska hålla på med och varför gör jag det? Och är det långsiktigt hållbart? Istället för bara säga, vad kan jag tjäna pengar på? Man ska fokusera på att göra någonting som man själv givetvis drivs och blir engagerad av och ser som utvecklande och intressant. Och gör man det så samtidigt och samtidigt att man är tillräckligt påläst och kunnig på det man håller på med, så kommer man automatiskt också att få en lönsamhet i det. Det gäller att kämpa och slita och göra sitt bästa hela tiden för att lyckas. Inget annat gäller. Jag vill ju bygga ett bolag som blir tillräckligt stort så att vi påverkar samhället positivt då. Och det kanske vi är 2030 när vi är topp 30 i världen. Och då vi är bland de största bolagen i världen. Då kommer vi kunna verkligen påverka. Göra samhällsengagemang som påverkar faktiskt en hel stad eller en hel region eller vad det nu behöver vara då. Det är ju visionen och dit ska vi nå. Jag tycker det är rätt självklart att man ska bistå med vissa saker bara som företag, och samtidigt så kan vi tjäna pengar och samtidigt som vi kan ge tillbaka till samhället också så, och alla är nöjda och så klart fasen, det är bara liksom självklart. Jag tycker inte man behöver inte se det på något annat sätt. Vi säger att nej, men vi är jättegärna med och utveckla skola, vård och omsorg, och vi kan vara med och ta stadsutvecklingsprojekt och ta sånt som ansvar för det som tidigare bara låg på kommunen. Vi tar ett aktivt beslut att hjälpa till då, och kunna vara med i samhällsutvecklingen.